Och det kan jag säga att jag heter Johan Anders Nilsson och jobbar härifrån idag. Med Telenors mobila tjänster kan du jobba var som helst. Men istället för att bara prata om det ville vi bevisa det. På riktigt. Därför bjöd vi in mer eller mindre kända människor och företag att jobba var som helst. På stortavlor. I pelare. På gator och torg. I skyltfönster. De mest spektakulära händelserna berättade vi om i dagspress. Allt livesändes via Bambuser, direkt i banners och på telenor.se. På webben kunde man interagera på flera olika sätt. Och ladda upp bilder som visar varifrån man själv jobbade. Kommentarer, likes på Facebook, besök med mera gav poäng. De som fick flest poäng vann fina priser. Tänk att jag är Sveriges mest fotograferade författare just nu. Det tycker jag är rätt roligt. Jag bara skrattar, vet du.